Ja, utrikesutskottet i Turkiet kommer ju rösta idag om svensk NATO-medlemskap. Det är första steget av tre i Turkiet. Hur ser du på den här utvecklingen? Ja, vi betraktar naturligtvis från regeringens sida det som väldigt glädjande att den här processen tar ytterligare ett steg i och med att det utrikesutskottet i The Grand National Assembly, det turkiska parlamentet, tar upp den här frågan. Sen får vi naturligtvis se, parlamentet är ju suveräna institutioner, så vi kan inte från regeringens sida göra en bedömning förrän allting är färdigt, och det krävs ju ytterligare, som du säger, två steg. Dels så ska då det här gå vidare från kommittén till omröstningen i parlamentet, och så ska presidenten också underteckna pappret. Sen när det är klart med Turkiet så har vi fortfarande Ungern kvar. Vad har du för insikter där? Ja, jag träffade min ungerske utrikesministerkollega så sent som i måndags i samband med utrikesministermötet i Bryssel, och då frågade jag honom, och beskedet var detsamma som det har varit tidigare. We won't be the last, vi kommer inte att vara sist, utan att Turkiet då påbörjar, och då pratar vi naturligtvis om processens steg när det gäller omröstning, så kommer vi också då att göra detta. Ungern och Turkiet har ju skilda nivåer i det här. Turkiet måste alltså då göra jobbet nu med utskottsberedning, precis som vi skulle göra i den svenska riksdagen, medan Ungern redan är färdig med detta och bara ha omröstningen kvar. Röster höjs om att svenska regeringen ska pressa på om ett eldupphör i Gaza-konflikten. Men vi har från den svenska regeringen varit väldigt tydliga med att situationen i Gaza är katastrofal när det gäller den humanitära situationen, och att det är viktigt att alla följer den internationella humanitära rätten som stadgar om att man ska verka för att civila inte skadas och att civila egendom skyddas. Med det sagt så vore det fel, anser vi, att kräva ett eldupphör, eftersom det skulle kunna indikera att Israels legitima rätt att försvara sig mot angreppen från terrororganisationen Hamas, som ju fortfarande har skjutit raketer ända sedan 7 oktober mot Israel, att det skulle vara fel att man ägnar sig åt det här försvaret. Därmed så är vi förespråkare för EU-linjen som talar om humanitära pauser så att man kan föra in förnödenheter, vatten, medicin och så vidare till den civila befolkningen i Gaza. Så det är den svenska regeringens uppfattning, och vi tycker att det är viktigt att vi strävar efter EU-enighet i den här frågan. Hur ser du på att det ställs krav på din avgång på demonstrationer i Sverige som stöttar Hamas? Ja, om man inte åstadkommer någonting som minister så får man inte heller någon kritik. Så jag tolkar det faktiskt som att man måste verka för den politiken som man tror på. Och den politiken som regeringen har i det här avseendet upplever vi är bra förankrad i EUs ståndpunkter. Och det är viktigt att komma ihåg detta. EU som organisation har alltså gemensamma ståndpunkter när det gäller Hamas som terrororganisation, Israels legitima rätt att försvara sig, men också frågan om att det är viktigt med humanitära pauser. Och de slutsatser som kommer ut ifrån de beslut som fattas i Bryssel visar tydligt på den här inriktningen. Det är den vi kommer att förhålla oss till från regeringens sida, och som jag kommer att förhålla mig till som utrikesminister för Sverige.